Här igen. Basket avklarat. Fotboll kvar. Yes. Grabbar och flickor. Nu låter jag vännen här ta över. Som ni kanske redan vet så är jag fotbollsproffset här i trakten. Och här har det varit lite ligister som ni ser som har stökat ner. Det ska Nesslan plocka upp sen. Hon är duktig. Nu följer vi Nesslan här med spänning. Fan, kan du missa på så kort avstånd? Jag vet vad problemet är. Man måste diggla lite på bollen först. Här ser ni Nesslan som ligger och gråter av glädje. Vi ses i nästa vlogg.